Tjenare Ludvig, hur mår du? Hej, jo jag mår jättebra. Vad härligt, du har ju inte varit med i postkodlotteriet så jättelänge egentligen va? Nej jag har inte det. Ja, hur länge var det nu? Det var väl i juni i år tror jag. Som jag gick med. Sen i juni? Ja. Men då snackar vi ju nybörjartur. Jag har nog spenderat upp all min tur nu. Ja. Men det hade du inte, för inte nog med att du vann i postnumret, du vann ju i postkoden också. Ja, nej, så där var tur kvar. Du vinner totalt 1 133 290 kronor. Åh, herregud. Har du hunnit göra något för pengarna? Jag har ju hunnit köpa en bil, drömbilen. Och vad är drömbilen för bil? En Opel Commodore GSE från 75. Då är det en 45 år gammal bil som du har gått och köpt för pengarna. Det är det. Varför gör man det? Alltså, jag har sagt det. Blir jag miljonär någon gång ska jag handla en sån bil. Blev jag ju det, så då var jag tvungen nu. Ja, vad kostade den? Den kostade 80 000. Men du, då finns det ju mycket pengar kvar, eller hur? Oh ja. Vi letar hus för tillfället också, så det ska vara lite pengar till det också. Du, nu är det snart grannyra igen och den här gången så är den på 257 miljoner. Och teoretiskt sett så kan du ju vinna igen. Det är ju väldigt små chanser på det. Men, Säg inte det, för du har ju dömt ut dig och din tur en gång redan och det visar sig vara fel, eller hur? Ja, nej, så man vet aldrig. Nu är vi på väg. Och det kan bli du och dina grannar som vinner.